som gäller en vecka framöver står jag vid ett öppet fönster och säger: hit med all ondska från allt oss alla och i varje skrymslo och vrå i hela min lägenhet. Jag samlar upp ondskan i mina kupade händer och omvandlar den till godhet genom att blåsa på den. Pussar på den och äntligen fri till slut ut. Njut!